okej. Fryslorten här själv, sitter med 3 tjocktröjor. Det blev ingen vingård igår för jag hade helt missat att man skulle ringa och säga att man skulle komma dit. Jag kollade på så mycket parkeringar, så det hade jag missat, så my bad. Men vi stod nära vingården, så i morse så åkte faktiskt Andreas med motorcykeln dit medan jag satt och jobbade och köpte 2 flaskor vin som jag fick, så det var helt fantastiskt. Men nu har vi lämnat, vi har en fullspäckad dag. Färjan går inte först 18, men vi behöver vara där typ 16. Och sen så är det ju så här då, eftersom att jag inte är vaccinerad så måste ju jag ta ett covid-test. Man måste inte ha PCR utan det räcker som det är just nu. Sånt här kan ändras, så lita inte på mina ord om det är så att du ser det här typ några veckor efter att jag har gjort det här. Men i alla fall, för att komma in i Spanien, oavsett om du liksom åker färja eller flyg eller whatever, så måste du fylla i en hälsodeklaration. Och den är på typ 5 sidor lång och det kan man göra på nätet och så får man sin QR-kod liksom, som då är godkännande. Andreas är klar med sin eftersom att han är vaccinerad. Så inga konstigheter. Jag däremot kan inte fylla i min förrän jag har tagit ett PCR-test, för jag måste ange stället som jag testar på liksom. Jag trodde att jag kunde ha det här, alltså beviset vid sidan av när jag väl checkar in, men tydligen inte. Jag har försökt ringa 4 stycken center som jag har hittat på nätet som gör liksom covid-tester. Ingen svarar. Så nu kör vi på ren chansning till ett center som jag hittar på Google, och så ja, får vi hoppas på det bästa. Annars så blir det till att jaga nästa. Så att jag är lite nojig att det ska bli stressigt idag, för att vi inte ska hitta något ställe där jag kan ta någonting som liksom, ja, jag kan använda som reseintyg. Och allt är på franska och alla telefonsvar är på franska, så att jag förstår inte ett smack faktiskt. Och sen är jag även nervös för färjan, för att jag tycker att färjor är läskigt. Men det ska ändå bli skönare att åka färjan och köra. Så lite sådär magknip just nu, men det blir nog bra. Jag tror att det blir jättebra till slut så. Till ett pharmacy in the middle of nowhere. Jag har ingen aning om vart vi är. Någon stad i Frankrike. Så nu ska vi in på apoteket här och göra ett covid-test. Jag tror inte vi får filma där inne, så jag går in nu. Och sen hoppas att jag kommer ut med ett bra resultat. Lycka till! Hejdå! Nu får jag också åka färja. Inte bara du. Ja, men perfekt. Då löser vi lite handling och sen så drar vi till färjan. Yes, det gör vi. Hon är så nervös för att åka färja. Jag vet inte riktigt varför. Nu håller de faktiskt på att borda färjan. Inte den. Den där ska vi åka med. Det här ska gå så bra så. Nu är det nog våran tur att köra ombord här. Jag tror det. Vi måste starta bilen. Så om 14 timmar är vi framme, va? Var det så? 14,5. Från att vi åker, det är ju typ om en halvtimme. Så det är ju säg 15 och sen ska vi av färjan. Så ja, 15,5, 16 kanske. Sådär. Ja. Men sen är vi på Mallorca. Det är ju redan varmt. Det är typ 20 grader ute nu. Ja, jätteskönt. Så vi har faktiskt legat och solat. Det var faktiskt 24 när vi lagade lunch. 24? Aha. Äntligen. Okej, färja. Nu kör vi.
äntligen som vi har kört. Och åkt färja och hållit på härja. Men nu är det har inte blivit mycket sömn i natt, men lite fick vi. Ja. Men det var det värt för att komma hit och vakna upp till det här. Klockan är 9 på morgonen och det är 22 grader ute. Så jävla skönt. Vi har parkerat där. Och det är havättarna. Alltså jag måste berätta, för det var så kul. För man hör ju inte det här, för du hade ju GoPro på timelapse när vi körde på. Jo. Så man hör ju inte riktigt vad jag säger, men man kanske ser att jag håller på och flänger ut genom fönstret och grejer. Så jag var så jävla nöjd att vi skulle hamna på olika däck. Så först så kör vi alltid. Ja, och först så frågade jag första kontrollen. Jag bara, kan vi få stå i samma lane? För det är min husband. Hon bara, ja. Så körde vi efter varandra. Och sen så när vi ska in till kön, då hamnar du längst bak i ena kön. Ja. Och jag hamnar näst längst fram i en annan. Så jag bara, nej men alltså jag orkar inte. Och då tänkte jag så här, men då tar vi på min kö först. Och sen så får Amandas bara hamna precis bakom mig, precis som vi stod i kön. Nej då skulle hon åka på först. Ja. Efter alla personbilar. Och då säger jag till den här lilla fransmannen som står där. Jag bara försöker förklara. Han var inte jätteduktig, men han fattar ju ändå. Jag bara, my husband is in that lane, in the back. Han bara, what? But yes, we wanna go together. Så till slut så fick du det. Så till slut så körde han mig till kanten och bara såhär, you wait here and your husband come, you go together. Ja, och sen var han med oss hela vägen in på båten typ, och såg till så att vi hamnade på samma ställe. Ja, och sen när vi kom in på färjan, då var det ju också så här att de skulle backa in mig. Och jag bara, vi måste stå tillsammans. Och de bara, okej. Alla bara garvade åt mig. Jag måste tänka så, vad är det för jävla fru som inte kan vara... Men nu fick vi stå tillsammans. Och nu är vi på Mallis. Så nu ska vi upptäcka hemma för dig. Helt nytt för mig. Jag har aldrig varit här. Så nu ska vi upptäcka det nya från min sida. Ja, och jag har faktiskt inte upptäckt den här ön jättemycket. Jag har upptäckt liksom där jag har bott. Där jag har varit. Vilket är lite på östkusten och sen runt Palma. Så den här delen, norra delen som är på nu är nytt för dig? Norra och västra, helt nytt. Så ja, här är vi. Nu ska vi njuta lite. Ja. Jag var med. Igår kväll så blev vi uppbjudna på middag hos våra nya kära grannar. Våra nya grannar, men där vi står. Det var lite för trevligt. Lite ont i huvudet idag och skulle behöva jobba lite mer än vad jag gjort. Men jag kom med en fantastisk lösning för att hämta energi istället. Så sa jag så här: älskling, ska vi blåsa upp min luftmadrass? Och då sa jag så här: nej älskling, jag vill sova. Men hon har övertalat mig, så nu ska vi blåsa upp. För jag har köpt en luftmadrass som är... Vilket jävla liv det var på den då. Som är för 2 personer. Så det är en sån här dubbelmadrass. Gud vad det ser ut i min bil, kolla. Det är liksom krig här inne typ. Så nu ska jag i alla fall försöka se om jag kan få ut den här. Så här ser den ut. Kolla. Har du bra lungkapacitet? Nej älskling. Men den här kommer ju inte gå in i den där. Det är helt rätt älskling. Ska du läsa det då? Du får blåsa. Varför ska du ska ut på en... Vi ska ut. Nej. Jag har varit negativ till det här hela tiden. Och så ska jag helt plötsligt blåsa upp den. Nej tack. Ska det vara på det viset, då går jag och lägger mig. Min pump funkar inte, så jag måste blåsa den här för hand. Eller för mun. Eller vad heter det? Ja, men jag sätter mig väl här då.
Det har gått typ 3 timmar nu, älskling. Jag vet inte. Älskling, nu badar vi. Nu kör vi. Nu tror jag den är klar. Kör då. Oj, vad många öl man kan ha med sig. Du kan alltså ha öl i varje sån här. Älskling. Kolla vilken fylledag vi kan ha. Älskling. Ja. Kan inte du hämta 2 kalla Cola Zero? Som är med oss ut. Now we talking. Jag är alltså världens badkruka. Här, kolla vilken lyxlirare. Alltså. Här är massa vatten. Nej! Ojsan. Hoppsan. Jag får kolan i huvudet. Taxi driver. Nej, faktiskt nu lägger inte. Jag det här på land. Jag är imponerad över att det var inte du som gnällde över att det var kallt den här gången. Det var faktiskt jag. Så där, nu tycker jag att den här gör nytta. Jäklar vad bra det har varit. Här, varsågod. Tack. Vad ska du göra för något, älskling? Jag ska ta klamydia-test. Härligt. Skönt veta att du ska ta klamydia-test. Nej, jag ska ta PCR-test. Har du fått covid? Nej, jag tror faktiskt inte att jag har det. Jag tror faktiskt bara att jag har fått en vanlig influensa. Så främre näsan. Tube stand. Oj, kolla vilken cool grej. Alltså, på ett sätt så är det ju bra om det är covid. För då är jag done, liksom. Eftersom att jag inte haft covid. Eller, ja, det vet jag inte, kanske. Men på ett sätt så vill jag inte ha det. Nej. För det känns jätteonödigt faktiskt. Jag har inte gjort ett covid-test på 2 år och nu har jag gjort 3. De senaste 2 veckorna. Ja, nu kör vi. Upp i näsen bara. Men alltså, jag vågar inte. Nej men alltså, är det hela den här? Ja. Och jag är inte avundsjuk på det. Usch. Okej, så ska du ner den där. 3. Nu ska vi vänta 15-20 minuter så vi måste kolla. 20 minuter? Ja. Jaha, då var vi alltså klara med det här. Ingen covid! Jag orkade inte vänta 20 minuter så jag gick och la mig. Ja, men det är i alla fall så här det ska se ut. Hade det varit 2 streck då hade vi varit in T som för trouble. Så imorgon ska jag vakna upp. Jag ska sova gott. Jag kommer vakna upp imorgon utan feber. Lite trött kanske. Annars kommer jag må bra. Så vi kan titta på Iron Man imorgon som går här. Då kör vi! Yes. Godnatt! Godnatt! Du var vaken, skulle jag ge dig allt det där jag aldrig dig. Men du, jag ger dig min morgon, jag ger dig min dag. Älskling, vad sa du precis? Ja men alltså, vi är ju här och på Mallorca, de kör ju Iron Man. Jag menar just här och nu så är de ute och simmar och vi sitter här och dricker cappuccino. Det här är typ precis min typ av tävling. Och sen efter vi är klara med det här, då kan vi sätta oss på motorcykeln och då är de ute och cyklar. Då kan vi åka motorcykel med dem runt banan. Det är helt perfekt. Och sen så när de är ute och springer, då kan vi vara ute och spatsera lite grann och titta på när de springer. Då kommer det mål. Va? Helt fantastiskt, älskling. Alltså, jag är förvånad över att de fortfarande ser ut att liksom ha energi. Alltså, jag blir typ trött av att bara titta på dem. Nu står vi i alla fall på löpdelen.
Så vi stod där borta och kollade när de kom in med cyklarna. Så står det liksom en kille, han är så jäkla hård. Det är liksom cykel limit stops here. Och så har de sina liksom väskor eller påsar förberedda på sina platser. Lämnar cykeln och sen så bara tjoff så är det dags för löpning. Nu är klockan 12:30. De startade runt 8-9 tiden och då började de med först att simma. Och då simmade de 3,9 kilometer. Och sen så har de då cyklat 180 kilometer. Och den cyklingen är inte plan, kan jag säga. Det är backe, ner, upp, ner, kurvor hit, kurvor dit. Och sen så nu så springer de då 42,2 kilometer. Det är alltså ett maraton. Alltså jag får ju det knäppa, jag tänker på det. Jag säger det, älskling. Det var mycket bättre som vi gjorde det, att vi satt och drack en cappuccino när de började med simningen. När de simmade, ja, precis. Det här är ändå sjukt. De som är snabba, de gör ju allt det här på typ 6-7 timmar. Och de som är riktigt långsamma, som ändå är extremt mycket snabbare än vad jag hade varit, de gör det på typ 17 timmar. Flugan! Fick de en puss! Oj, det är mycket kärlek. And your first woman representing Switzerland, Denise Johansson. First woman winning. Om någon nu undrar vilken som är Amandas bil sen, så ja. Och jag tittar lite grann på, håller lite koll på solnedgången samtidigt. Vi bor ju liksom så här jävla gött alltså. Ja, vi har ju ett löparspår där mittemellan. Du är ju ganska duktig på det här. Du kanske kan få dekala om min lilla motorcykel sen. Berggrens dekalfirma. Nej, tack. If you need any help, don't call. Typ. Du är så söt! Ja. Och elefanten, han har stenkoll på vad som händer bakåt. Det kan jag tala om. Han skriker om det är något som händer. Ja, Amanda har ju ingen backkamera eller sensorer. Ja, en elefant. En elefant. Ja, mycket bättre med en elefant. Snyggt, älskling. Grym är det. High five. Ja, tack. God morgon. Vi har haft en jättemysig sovmorgon. Jag mår lite bättre idag. Och du ska ut och flyga. Yes. Jag ska ta tjuren vid hornen och göra det här igen. Alltså jag har inte flugit sen nästan kraschen i Frankrike. Men nu ska jag faktiskt flyga utan motor. Så jag ska flyga bara vanligt paraglide. Och Men vi sa det att det är viktigt att du kommer upp i luften ganska fort. Så att det liksom inte... Många är så här, nej, gå aldrig, åk aldrig upp igen eller flyg inte. Alltså det är som att ramla av en häst. Man måste först upp på hästen igen innan man slutar. Inte för att du kommer sluta flyga, men just det här att liksom göra det ganska fort efter något sånt här har hänt. Och då har jag faktiskt gjort det som jag inte gjorde sist. Jag har pratat med locals här. Så nu har vi både kollat vädret, hur högt man får flyga med airspace och flygrestriktioner för andra plan och sånt. Och sen så även har vi kollat med locals. Så jag ska möta upp några locals klockan 11. Så ska jag få skjuts upp dit vi ska starta. Och sen så ska vi flyga tillsammans ett helt gäng. Och jag ska sitta här nere och ha möte och se när han flyger i luften. Så nu är jag inte med på varken start eller landning eller något. Vilket är både nervöst och inte nervöst. Du ser när jag är uppe. Ja, jag ser bara när du är i luften. Så om du aldrig kommer upp, då jävlar blir jag nervös. Så nu flyger vi! Nu kör vi! Ja! Skål älskling! Jag är så taggad. And there he goes! Alltså. Jag vet inte vem som är mest nervös, jag eller han. Men.
Okej, så de säger alltså att det här är den braiga take-offen som de har här. Alltså, då lägger man ut gliden här och sen så tar man ett kliv över kanten och sen måste man vara i luften. Annars går det åt ett helskotta. Alltså, shit. Ja. Vi får väl se hur det här går. Alltså, vad har jag gett mig in på? You ready? Alltså det är lite grann dirigera här. Det är folk som ska upp, folk som tittar på. Snart är min tur. Jag börjar bli lite nervös. Juhu! Så jäkla häftigt. Nu är det så här, nu jagar ju vi liksom uppåtvindar här. Du ser de här grabbarna, de har ju liksom hittat ett bra ställe där det liksom, där det är rätt bra vind uppåt liksom. Jag faktiskt känna mig lite kall. Så jag tänkte att jag skulle ta landa. Jag fattar inte hur nervös jag var för det där. Helt jäkla magiskt. Alltså jag är verkligen skitnöjd. Ja, nu packar vi ihop. Smooth. Nice one. Okej, Andreas är klarflugen. Allt han vill göra här uppe. Nu har vi faktiskt varit här uppe i Alcudia i typ 1,5 vecka. Så nu ska vi faktiskt börja köra ner mot Palma om någon timme eller 2. Så vi kommer komma dit när det är mörkt. Men jag hoppas att det finns en parkering där jag tänker att vi ska parkeras, som är liksom längs strandpromenaden där jag bodde. Och jag vill så gärna bara ta en mysig kvällspromenad längs stranden. Det känns otroligt häftigt att liksom vara tillbaka hemma typ. Så vi kommer avsluta den här videon här, så får ni nästa vecka följa med och se vart har jag bott, vad ska vi göra i Palma, våra sista 2 dagar tillsammans, och sen lämnar Andreas mig i 5 veckor. Ja, vad hittar jag på för äventyr då när han är borta egentligen? Glöm inte gilla, kommentera och följ kanalen, och så ses vi nästa vecka. Hej då!